Hallå hallå! Lekanius här och välkomna till en ny video. Jag har en liten grej att berätta för er. Det är nämligen så här. Jag har en Minecraft-server. Och det kanske ni visste, men vad ni kanske ännu inte visste var att jag hostar min Minecraft-server på min vanliga dator, va? Vilket betyder att den är igång hela dygnet, varje dag. Det är en väldigt bra serverdator. Men det kanske inte är liksom det optimala när det kommer till energikonsumtion. Så, jag har varit och skaffat en sån här. Och vissa av er känner säkert till den här typen av kort. Detta är en Raspberry Pi. Så basically, det här är en hel dator. Så liksom, den här kan köra Linux. Jag tror till och med att den kan köra Windows om man ger sig fan på det. Men den är helt klart bäst för Linux, och de har en egen Linux-distro liksom som funkar perfekt med den här. Detta är Raspberry Pi 5 med 8 GB RAM. Och det är nog den första Raspberry Pien jag tror kan driva Lekani. Även 3an och 4an kunde driva små Minecraft-servrar. Men Lekani är ju en ganska rejäl server liksom. Vi har ofta flertalet spelare inne och många stora farmer och sånt här, sånt som kostar lite prestanda liksom. Men här har vissa begränsningar, bland annat den har ju ingen kylare. Det här är liksom processorn som man ser där. Den är helt passivt kyld liksom, bara att den strålar ut värme liksom. Och jag är inte säker på att den kommer kunna hantera om det spelar liksom 4 stycken samtidigt. Den kommer säkert överhetta som fan. Och då kommer den här dra ner sin klockfrekvens för att kyla ner den. Och då får den sämre prestanda. Och dessutom, det enda sättet att lagra sina filer och sitt operativsystem på den här, det är med en liten micro SD-kortplats här. I guess man skulle kunna köra i en vanlig USB flash drive också liksom. Men tanken är att man ska köra med ett SD-kort. Och det är ganska långsamt. Så, jag har varit och köpt lite grejer. Vi kan börja med att kolla på den här som ett case. Ni ser, den här, det är ju bara ett exponerat kretskort liksom. Om man bara nuddar den här åt fel håll så kortsluter man den eller ger den en statisk stöt som får den att dö liksom. Så här är ett case, och i det här caset så ska det följa med den här lilla grejen som är en aktiv kylare med fläkt som passar till Raspberry Pi. Den här är också extra hög. Här är en Raspberry Pi 3-låda som också skulle kunna funka till Raspberry Pi 5, tror jag. Men ni ser att den här är typ nästan dubbelt så hög. Och varför är den då det? Jo, för som jag sa, lagringen, ett SD-kort suger. Så, vad jag också har, den här grejen som man sätter på Raspberry Pien. Så va? Och på den här kan man installera en M2-SSD. Och såklart då så har jag köpt en M2-SSD. Detta är 1 terabyte. Det är väldigt gott om hastighet på den här. Men jag tänkte att vi skulle försöka bygga ihop detta och se om det överhuvudtaget går det här. För jag är inte säker, och jag har ändå investerat drygt 2000 kronor i det här projektet nu. Så jag hoppas att det går. Worst case scenario så har jag bara en Raspberry Pi 5 att göra något annat med. Och de här små datorerna är faktiskt jävligt roliga och man kan göra massa lustiga saker med dem. Åh, man fick med en liten skruvmejsel. Det var ju en jävla waste av material. Det första vi borde installera är ju rimligtvis fläkten som sitter under hatten. Och den här ska ju då sitta så. Ja, locked in. Och det där ska då vara fanporten. Jag har ju faktiskt en sån här, vi kan använda den istället. Nice. Sådär. Och så ska vi ha den här lilla sladden. Så vetter åt det hållet. Nice. Och sen monterar vi den här, I guess. Den
i det där hålet såklart. Sen ska den få plats här på något sätt. Med de där. Sådär någonting. Och så ska den här sitta i den här. Inte så där kanske, den såg väldigt sned ut. Oh. Det där såg jävligt perfekt ut dock. Ha, vi hoppas att den sitter, annars får vi väl bara flytta på den. Det kan ju inte vara hela världen. Och den installerar vi som alltid så här. Och så behöver vi en liten skruv för den. Typ den här kanske. Ja, men det är ju en plastbit i vägen. Då var det inte konstigt att det var svårt. Så. Okej. Okay. Och den här borde rimligtvis bara slida in perfekt i den här. Och så ska vi montera skruvar nerifrån. Och så bara caset på här då. Ha, är det där allt? Oh, den var typ tyngre än vad jag hade räknat med. Coolt. Känns som en riktig dator trots att den är så jävla liten. Alltså att det här är en fungerande desktop med 1 terabyte lagring. Inte det ganska sjukt? Det ser ut som en pytteliten leksaksdator och så är den ändå liksom en fullt fungerande dator. Då ska vi se om vi kan installera Raspbian och sätta igång den här kanske. All right. Där är vi klara. Gött, gött, gött. Så den här tar vi och sätter in där. Och sen vill vi ha en micro HDMI-sladd. Sådär. Och strömadaptern. Det är dags att se vad den här går för. Vi har skärmkontakt i alla fall. Så det är nice. Då är frågan om den här SSD-hatten och SSD:n funkar. Men det vet vi inte förrän vi har försökt installera någonting på den. Den gör saker, ser man. Den säger saker där nere. Ja. Hej! Vi är på skrivbordet nu. Okej. Okay. Choose device. Det är fortfarande Raspberry Pi 5. Choose OS. Fortfarande samma grej. Och choose storage. Där har vi han. Den hittade SSD:n dessutom. Fy fan vad nice. Då är det bara att vänta och se om den här fixar någonting till SSD:n. Error writing file to disk. Helvete. Vad innebär det? Så jag lyckas inte få den här imager-programmet att skriva till SSD:n. Så jag ska faktiskt prova det jag inte vill göra nu. Och ta själva SSD:n och sätta i min riktiga dator. Så ja, det är lite jobbigt. Men, so it is. Och sen måste jag ju sätta i grafikkortet igen så att jag kan se vad jag gör på datorn. Och sen ta ut det och sen sätta i det. Ni fattar varför detta är lite bökigt. Okej, kom igen. Den syns inte här. Det kan vara för att jag behöver partitionera den. Men jag tror att vi rör på den här till P för Pi. Bara för att komma ihåg den. Den behöver inte vara så noga. Nu är frågan. Kommer vi åt den? Nej. Jag fick den aldrig att funka på min PC, va? För PC:n tolkar ju inte det som en removable flash drive utan som en integrerad del av systemet. Så den lät ju mig inte välja rätt SSD. Men eftersom vi partitionerade den i Windows så verkar det som att den nu tillåts skriva till på den här. Så ja, det är väl bra.
Ja, kolla, den blinkar och har sig. Brub, brub, brub. Kom igen, en till. Brub, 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 brub. Okej, okay, så vi är klara. Och då är frågan om den här är så jävla smart att jag bara kan ta loss SD-kortet och så har den någon sån här BIOS-grej som bara gör att den botar från nästa möjliga enhet. Det vore ju såklart det bästa. Men jag är lite rädd att jag kommer behöva gå in och ändra lite konfigar i den. Och då, ja. Vi får se. Ska vi se om den här lyckas bota. Jag tror ju inte det alltså. Någonting händer på SSC i alla fall. Den vibrar så där blip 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 igen. Blip, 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 blip. Vad betyder detta? Oh! Oh my god. Nej. Vakna. Oh, kom igen. Jag tror på dig. Oh my god. We fucking in, boys. Let's go. United Kingdom. Nej. Sweden. Okej, okay. Raspberryn funkar. Nu håller jag på att flytta över Lekani från min stationära dator till ytterligare en extern SSD. Och sen ska jag flytta den till den här och så ska vi se om den här datorn faktiskt kan köra Lekani. Och innan det behöver jag installera lite andra bös, typ Java, I guess. Okej, okay. Så det här är dagen efter och... Nu sitter jag här med OBS. Det är lite så här streaming vibes liksom. Men det är ingen stream utan jag bara använder detta programmet nu. Men kolla här. Det här vill jag visa er. Om vi går in på den här hemsidan. Så kan vi ansluta till Raspberry Pien. Med skärmdelning liksom. Så det är något inbyggt i Raspbian OS:et som gör att vi kan ansluta till vår Raspberry Pi. Och här kan vi då se att vi har fått Lekani-servern att... köra igång. Så här har vi själva servern då. Vi håller på att rendera kartan också så den är lite overloaded just nu. Vi kan se här också att ramen går upp en bit. Men jag tänkte att nu ska vi se vad den här går för liksom. Under load liksom. Så nu håller den på att rendera karta och så här. Så den är under load. Vad kan den klara? Så vi startar upp Minecraft och så ska vi se om vi kan spela lite Minecraft på Lekani. Och... Okej. Okay. Ja. Notera att världen laddade in ganska snabbt. Vi ska se om vi bara kan sova. Någonting som är intressant att se är ju mina blocks. För det kan lagga en del ibland. Oh. Ävlar, två iron golems. Nu blir vi rika. nej men vi drar hit till X-Miles då. Och så ska vi se. Mm. Man såg lite ghosting, va? Dröjer lite innan items apparar från när man minar blocket. Men det här är nästan som att köra på den gamla servern, liksom. Nu är jag förvisso ensam inne. Så det är ju mer intressant att se vad som händer om man är typ fyra stycken inne. Som alla laddar in olika chans och så här. Och den faktiskt overloadas lite. Men det här är helt klart körbart, liksom. Okej, okay, så jag provar bara att rendera lite chansen medan jag... flyger fram. För nu måste man då ladda in de här chansen i minnet på Raspberry Pien. Och den ser ut att kunna göra det ganska bra. Notera också att vi har en 16 chunks render distance på servern. Man skulle kunna tänka sig att vi kan dra ner den till typ 12. 10 är standard när man skaffar en Minecraft-server. Så det är liksom över dubbelt så många chunks som ska laddas in. Om man spelar på Lekani jämfört med om man spelar på en icke-konfigurerad Minecraft-server. En sak som vi skulle kunna göra för att verkligen hårdtesta. Det är ju att skörda den stora farmen vid X-Mines. All right. Nu är frågan hur servern klarar detta. Man ser att vattnet rinner mycket långsammare än vad det borde göra, right? Men det är inte liksom... orimligt dåligt. Och om jag nu skulle mina. Funkar fortfarande bra. Ja, så det är mycket saker att processa just nu för vår stackars lilla Raspberry Pi. Men den ser ut att hantera det ganska bra.
Du som att den laddar in de här itemsen lite för långsamt. Den skulle ladda in 2,5 per sekund. Så den är helt klart överbelastad server nu. Men det här är också en väldigt krävande sak att göra, antar jag. Helt enkelt. Okej, okay, så med kommandet pick query så kan vi se hur servern ligger till här. The game is running but can't keep up with the target tick rate. Och vi har en average time per tick på 79 millisekunder. Och target är 50 millisekunder. Men just nu håller vi då på att mata in massa morötter i olika hoppers och sånt här. Och alla de här morötterna som rör sig. Samtidigt håller vi på att rendera kartan. Och samtidigt är jag inne på servern. Så det är liksom typ ett värsta fallscenario. Men det märks tydligt att Raspberry Pi'en har inte den typen av processor som till exempel min stationära dator har, där vi har kört Lekane tidigare. All right, så jag har gjort lite ändringar till view distance, sänkt den lite och även ökat RAM från 4 till 6 GB. Och nu funkar det ganska bra. Och vi kan se, här har jag ställt server nu, precis vid min Rocket Garden. Och den låter en del. Om jag sätter micken här så hör ni att den brummar en del liksom, och det är ett ganska high pitch brum liksom. Så även om det inte låter mycket, det är bara en pytteliten fläkt så den kan inte låta mycket, så det är ett lite irriterande ljud. Jag hade den nere vid routern i vardagsrummet typ förut, och då, ja, det var inte nice för mina föräldrar. Men att den står här och tjuter lite har jag inget emot. Så jag antar att vi kör servern på Raspberry. Och jag kör också Lekane.se på Raspberry nu. Så det är liksom, det är ganska nice att ha den här lilla serverdatorn, så slipper jag igång min stora. Men vi får se liksom, nu har den varit igång i ett dygn. Och några andra spelare på Lekane har provat, var inne liksom. Och har än så länge inte klagat. Men om det skulle vara så här att vi är inne 5 stycken och märker att det här är ospelbart. Ja, men då får jag väl gå tillbaka till min stationär och så får jag hitta på något annat att ha Raspberry Pi till. Men det var väl egentligen allt jag ville visa i den här videon. Så jag säger, prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Av vad du tycker göra. Hej då!